Hey, ui, wie viel hey, i alla fall. Idag var det skolavslutning och det var grymt kul. Jag tänkte visa vad jag hade på mig och smink och så vidare. Då hade jag på mig en Isadora mascara. Och sen är ett lipgloss från, som är rosa från Affection. Och sen hade jag detta kläder, men jag tog av mig den här koftan. Så tog jag av mig så här ibland. Och den är ifrån nu. Den är ifrån Kappa. Tog jag av mig den ibland. Men de passar väldigt bra ihop för de har samma mönster. Men då var den här svart på. Så. Och sen så hade jag på mig denna klänningen. Den så här rosa, korallrosa så här. Den har det mönstret och den här har det mönstret. Tror jag dem. Och sen hade jag på mig ett par tights. Det klänningen från H&M. De här från H&M. Och sen ett par kortstrumpor så och ett par korta skor. Sen hade jag plattat hår så här. Alltså dagen idag var grym och känslosam. Alltså det var väldigt sorgligt att säga hejdå till klassen. Och när jag tänker på dem så börjar jag nästan gråta. Alltså det är helt otroligt vad jag kommer sakna dem. Men jag ska lägga upp en liten haul imorgon. Vad jag köpte idag på Life. Men ja. Och lite mer. Men vi hörs, hej då.